Hej alla, idag, nu är en ny uppdatering. Nu är jag med två andra kompisar. Idag har vi försöka. Idag kör vi en tärning för att få Android Shadow Red. Och den är limit time. Om man completar questen får man en Sonic Summer Sonic Beats Plus. Och klara färdiga. Kör nu. Okej. Okay. Bye. Jag kommer sådär. Åh, jag är redan klar. Nej. Klar. Det här kommer gå så himla snabbt. Men vi äter något. Ja. Det kommer inte gå snabbt. Men gjorde ni? Och du var satt och garvade med er anledning. För det var svår. Du satt och garvade med ingen anledning. Och jag filmar just nu. Gör du? Nej men yo yo bitches, jag gillar potatis. Det här kommer bli en konstig video. Vadå, man måste säga bitches, gangster. Jag brukar dra ner byxorna ibland. Vänta, klipper du de här videosna? Nej. Men va? Du måste inte ha alla. Han bara lägger ut hela videon, vet du väl. Du kan inte göra det, Valle. Du måste sätta en beep sound på Dexter, fattar du väl? Du måste ha en sån här grej som när man svär får man inte höra bara. Så du såhär. Alltså vad är det här för. Okej, alla, jag kommer snart. Jag kommer baka när jag har 10 000. Nu är jag baka, jag är inte 10 000. Men vill ni presentera vilka ni är? Ja, nej. Ja. Säger jag riktigt en hund då. Jag kan. Bertil Hengström. Tristan, skratta inte. Jag heter Pelle Paltnack. Jag skojar. Jag heter inte Pelle Palmström. Eller vad fan jag sa, jag vet inte. Ska jag verkligen säga mitt riktiga namn? Ja, Dexter. Alltså, vi säger ju redan namn. Ja, Tristan. Ja, det är Dexter och jag som heter. Ja, det är jag och Tristan. Jag heter Tristan och han andra heter Dexter. Ja. Nej, vi skojar bara, vi gillar brudar. Nej, skojar! Jag dör! Jag ska göra så att ni blir mobbade i skolan. Blir vi mobbade i skolan? Ska jag så ni kommer bli mobbade? Vi kommer börja femman. Nej. Ni kommer också börja femman. Vi alla tre börjar femman. Jag ska göra så ni blir nörden i klassen. Ja! Tyst, jag är redan nörden i klassen. Nej, jag börjar faktiskt inte femman, jag börjar sexan. Jag börjar 88an. Va, jag tror du gick i 99an. Ja, just det. Jo, jag är uppe i 5000 nu. Okej. Okay. Välkommen. Alla ni här, gör en tummen upp om ni går Tristan kommer vinna. Nej, jag kommer tummen ner. Kommentera om ni tror att Dexter kommer vinna. Och nej, jag kommer vinna. Vänta, jag har en sak ingen att säga. Ingen vinner utom jag. Jag säger, vet du, kommentera om ni har brutit. Kommentera om ni är kär i Tristan. Nej, Dexter, vad säger du? Jag sa potatis. Alltså den här. Har ni kommenterat Dexter Dream i mammas pintor? Jag tappade min kontroll. Varför tappade du din kontroll om du spelar på en telefon? Valle, du spelar väl inte in där? Jo. Yo, what's up? Jag skämtar bara. Kan ni ha tyst en sekund nu? Okej. Jo, nu är jag uppe i 50 000, guys. Fast man bara ska ha 25 000. Jag vet, jag moddar. Jag downloadar mods. Jag använder Wiimod på datorn. Vänta, hur mycket ni är uppe i? Jag kommer inte säga. 873. Jag är uppe i 1000. Varför? Jag med. Hur mycket är du uppe i, Tristan, exakt? 1100 typ. Okej, förlåt alla att 1200 jag inte uppdaterat några videos på jättelänge, för jag har gjort andra saker. Ja, det är okej. Du har varit i Spanien, nej, skoja.
Jag har varit uppe i fjällen, jag har hängt ut med de här två killarna. Han har beskrivit mitt kompis kalas. Fast det tar en timme till mig var. Han har bestigit Mount Everest. Ja, han har gått upp för Mount Everest. Det är sant. I fjällen. Ja, i Tärndalen. Och jag har varit i karantän. Jag har varit i karantän. Eller jag har varit i covid-19. Jag har varit i karantän från utsidan. Jag sa att jag har varit i covid-19. Har vi inte. Kommentera om jag vill säga att de här två killarna på Mount Everest är den riktiga bergen. Jag kommenterar, du är så att jag vinner. Kommentera om jag och Dexter borde sitta på mentalsjukhus. Jaha, gör det. Vad pratar vi om? Okej, vem kommer vinna? Vi pratar om sex. Jag kommer förlora. Dexter, nej, jag kommer. Oj, förlåt. Dexter, hur mycket är du uppe i? I cannot say that. Jo, tell me. Vi måste ha en... Sopa runt. Nej, säkert. Hur många har alla? Oh, säkert. Jag är 1000. Jag är 1200. Jag är... 1442. Alltså, oh my god. Jag ligger sist just nu. Ja, för du är bäst, Valle. Valle, du ligger sist för att du är bäst. Okej, då kör jag races. Valle, jag trodde de som körde autorun, va? Hallå, racefusk. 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 Jo, det är fusk. Ja, men de ska också köra. Vi har inte tagit eller sagt några regler. Inga regler, okej, då ska jag hacka spelet. Okej, en regel. Man får inte använda magnetpets. Vad är det? De som drar saker till dig. Men får jag på mina pets, snälla? Inte som har magneter. Okej, jag ska inte chilla. Vänta, vad är hur ser man om det är magnetpets eller inte? Det är en magnet eller något som trycker på djurpetter, men det är inte djur. Nej. Ingen av dem har. Jo, en har. Nu är det en race. Nu kommer jag med. Jag kommer på alla förutom en, så att den har, vad heter det, så jag har bara två på. Ding dong. Kan du bara... Vi är baken när jag är färdig med racen. Hej, jag vann racen. Coolt, första plats. Jag är fett bra. Oh my god, Valle. Nej, Valle, du är fett dålig. Nej, jag är bättre än dig. Jag vann mot dig. Jag vann mot dig och med då Sonic. Det är sant, Valle har mördat Sonic Speed. Ja, hörni, bara så ni vet. Valle har mördat Sonic. No offense. Ja, de har... Vi har no offense. Alla har för... Eller prenumerera dig själv. Nej. Ja, jag vet. Det här blir nästan... Nej, like och prenumerera om vi...